Ja, nu kom den. Bra på tiden. Ta ut de här jävla djuren. Det är ju fan inte ens vad man tänker här i livet. Oj, oj, oj. Nu är man ju hungrig och aggressiv här alltså. Fy fan, vet du. Stora ljugarhissen här, vet du. Tänkte satt mig på en ljugarbänk här borta först och ljuga ihop lite historia. Men det blev hiss istället. Här kan man ljuga också. Det är bara att ljuga på, vet du. Babbla på bara. Skitsamma och så kommer det ut. Spelar ingen roll om det är sant eller falskt. Typ så kan jag alltid komma ut. För ut ska det ju, annars hade det ju fan inte kommit. Så kan det vara för mig i alla fall. Jajamän, för jag är nämligen mytoman. Har du sett Mythbusters? Det var jag som skapade den serien nämligen. Där vi sannar man massa myter. Oj, jävlar. Myter. Jävlar, vilka tunga dörrar här är ute. Jag tror att det är någon jävla krigsläge man bor i. Pansarbrytare skulle jag vilja säga. Nu ska jag få upp mycket här nu då. Nu är det mycket grejer här i livet. Nu är det väskor, påsar och det är selfiekamera. Och det är nycklar, påsar och selfiekamera. En gång till. Riksmongo har vi hört. Det har vi hört, men det är inte jag. Nej, inte så många andra. Men vad fan, kan inte ta bli nyckeln eller? Nej, det kan jag inte. Jag har varit hos, jobbat här nu till klockan 2. Eller? Sen var jag och sprang en mil på gymmet på bandet där. Om någon vill veta det. Herre jävla vad post, vad har jag sagt om det? Ingen reklam. Oj, nu nät är som fem vunter. Ingen reklam. Nej. Fy fan nu. Fem vunter. Han var bli gammal. Oh, han var jobb med vid vilka sedor. Tragiskt, det kom bort, men han lever vidare. Han lever vidare. Ja, det gör han. Goda arv. Vadå arv? Med goda minnen, menar jag. Ja, precis. Minnena försvinner alltid. De dör aldrig. Du lever med en alltid. Sluta nu. Okej. Jag tar av mig glädjen nu. Fan, vad eftersvettig jag blir då. Vad hände där? Kom Sven Volter in i bilden. Ja, det gjorde han. Svempa, vet du. En stor gammal gubbe. Här var det mörkt. Här var det mörkt. Hur ska jag ta med skorna nu då när jag... Oj, jävlar, vet du. Nej, men... Så att det jag vill säga med träningen då är att man blir jävligt hungrig här när man sätter sig på pendeln hemma. Jag tänkte ju käka till stan först, men det kan man ju fan inte bara göra hela tiden. 2 dagar innan lördag. Det är ju inte så att man är miljonär direkt. Så är det. Nej, men så att... det vill säga också är det att är det är du från Skåne? Ja, jag är nu från Skåne idag så då. Och då tänkte jag säga det här med selfiegruppen då. Du taskar är du också? Ja, det är det. Men jag kommer från Eslöv. Eslöv. Här pratar vi så här. Vi har ju några härliga admins också som är från Örkelljunga. Nej, inte Örkelljunga. Perstorp var det. Finas. Snötte snippor. Snippor. Ja, men det var inte så jag menar. Det bara kommer ut mig, det kommer ut mig. Men det jag skulle säga var att ni är så härliga allihopa som lägger upp en så jävla selfies hela tiden. Men ska ni lägga upp fler än en bild så måste ni göra ett collage. Ni kan ju för fan inte lägga det i en klump bara. Ja, men då blir ju ingen collage. Då blir det ju massa utspridda selfies. Då kan det vara på en gris, en ko, en halvmatta och en hammock till exempel. Plötsligt ansikte som är obligatoriskt då, för det är ju det som är en selfie från början, så ansiktet måste vara med. Men då får ni klistra och klippa upp ett collage får ni göra. Ni får inte lägga upp allihopa bara ett bräde. Nej, men trycker man på hammocken då? Ja, då är det den själv, då är det inget ansikte där. Precis, löjligt kan tyckas, men så är det, en enkel regel. Vi har 2 regler, visa ditt ansikte och sprid kärlek. Har vi några frågor på det? Nej, precis. Så vet ni inte hur ni gör collage så fixar ni det på App Store bara. Finns det massa olika. Det är bara att skriva collage så kommer det massa olika härliga. De är gratis också. Gratis är godast har vi hört. Ja, det är det verkligen. I love free stuff om man säger så. Men nu ska jag laga, lite äggröra och kött till falukorv här ska jag göra. Med curry och purjolök och tomat och sånt där. Ja, men det blir bra också. Så kan vi höra senare då. Vilka då? Ja, vem som helst. Hör av bara.
Mm.